Jag tänker att klockan är nu en minut över ett. Så jag tänkte önska er varmt välkomna till det här digitala eventet som vi på Krav arrangerar för kravanslutna lantbruksföretag. Det här är då tredje eventet som vi håller av fyra i år. Och syftet är att via våra gästtalare idag inspirera och ge ny kunskap och idéer till era verksamheter. Jag som pratar nu heter Robert Dinwiddie och är regel- och marknadsutvecklare på lantbrukssidan här. Och dagens tema är biologisk mångfald. Och varför är det viktigt? Jo, biologisk mångfald betyder att det finns många växter och djurarter och att det finns en genetisk variation inom dessa arter och en mångfald av livsmiljöer inom ett område. Mångfalden gör naturens ekosystem mer motståndskraftiga. Och när ekosystemen är i balans bidrar de till en mängd tjänster som vi människor är beroende av och även i lantbruket. Och i en rapport då som publicerades av IPES, en internationell plattform för biologisk mångfald, så har den biologiska mångfalden påverkats negativt av mänsklig aktivitet inom bland annat jord- och skogsbruk de senaste 50 åren. Och därför är det viktigt att vi kan göra, att vi kan förvalta och öka den biologiska mångfalden i odlingslandskapet. Och våra talare idag, och det är Britt-Marie Benjaminsson och Hans Nilsson som kommer prata om deras projekt för biologisk mångfald och deras skötselplan då på Sötåsen naturbruksskola. Och efter det då så kommer Mattias Eklund som är lantbrukare och delägare i ekobolaget prata om erfarenheter av blomsterremsor och andra åtgärder i deras lantbruk då. Men innan vi drar igång här så vill jag ge lite praktisk information om mötet. Det går alltså inte att ställa muntliga frågor, men det går att använda chattfunktionen för att ställa frågor som jag lyfter då till talarna när det, under deras presentationer. Skulle det bli många frågor som kanske inte hinns med då, så försöker vi sammanställa och svara på frågorna på hemsidan i efterhand. Jag vill också informera om att det här eventet spelas in och kommer sedan vara tillgängligt på Kravs hemsida i efterhand. Så då får jag hälsa er välkomna då, Hans och Britt-Marie, och presentera om ert projekt. Jag kanske ska ta lite hålltider här också, även om de är preliminära då. Ska vi se här. Nej, det var ju fel bild. Så. Ja, jag har tagit lite kort information här i början. Sen kommer Britt-Marie och Benjamin och Hans Nilsson här köra i drygt 45 minuter. Vi får se exakt hur det blir, om det blir många frågor eller inte. Kanske det drar lite längre ut på tiden. Sen kommer Mattias och prata om deras arbete på ekobolaget då, i ja, kvart 20 minuter. Så att beroende på hur mycket frågor det blir då, så kan vi ju bli klara mycket tidigare då. Men som sagt, varsågod Hans och Britt-Marie. Tack så mycket. Tack. Då ska vi försöka få upp en skärm här också då. Så. Ja, men det ser bra ut. Ja, jag presenterar dig. Ja, just det. Ja, jag har ju blivit lite grann presenterad här. Men jag heter alltså Hans Nilsson och jag jobbar som växtodlingslärare på skolan Sötåsen som ligger i Töreboda, Västra Götaland. Och jag jobbar växtodlingslärare och jobbar inom någonting som vi kallar för kompetenscentrum. Och i det så har det här projektet som vi ska presentera nu bedrivits. Jag heter Britt-Marie Benjaminsson och jag är växtodlingsagronom och har jobbat här på Sötåsen. Jag har jobbat som växtodlingslärare i större delen av mitt yrkesverksamma liv och då främst här på Sötåsen men även på Uddetorp. Och jag har även jobbat som lärare på agroteknikerutbildningen i Skara på Uddetorp. Men de sista åren som jag jobbade yrkesverksam så var jag med då i kompetenscentrum och jobba med det här projektet Naturbruksskolor i framkant som vi då ska presentera. Och det var ju
ett projekt både på Uddetorp och Sötåsen då. Biologisk mångfald i odlingslandskapet och erfarenheter ifrån Sötåsen, det är det vi ska försöka förmedla nu då. Och lite grann då först det grundläggande om vad är Sötåsen. Det är alltså naturbruksskolan och det är ett skoljordbruk som drivs tillsammans med 80 elever. De 80 eleverna har lantbruksinriktning, sen har vi andra utgångar på skolan också. Det är så att skolan har bedrivits då ekologiskt sedan 1998. Det är totalt 270 hektar åker, 70 mjölkkor, 40 modersuggor och 60 tacker. Så det är ganska brett register av verksamhet. Det här projektet inom naturbruksförvaltningen då, så hade vi ju fokus på biologisk mångfald och ekosystemtjänster. Och det här projektet var det ju många involverade i då. Det genomfördes ju på Sötåsen och Uddetorp, men vi hade ju hjälp från andra, ifrån RISE, SLU, Naturvisaren, Jordbruksverket, Hushållningssällskapet och externa konsulter. Så vi fick hjälp i vad vi skulle göra. Och vi ser på bilden här Olle Karnbäck som är vår inventerare. Och syftet då med det här projektet var ju att vi ska utveckla vårt hållbarhetsarbete. Och att vi ska stärka ekosystemtjänsterna. Och att vi skulle utveckla skoljordbruken. Och arbeta fram modeller som är användbara på ett vanligt lantbruk. Det här var huvudsyftet för vårt projekt. Och på bilden här så ser ni vår tredje kollega då, Per-Erik Larsson, som jobbar på Uddetorp och som då tillsammans med oss jobbade i det här projektet. Ja, vad hade vi som utgångspunkt då? Och hur ser odlingslandskapet ut runt Sötåsen? Det är så att det här ligger alltså i kanten av Vadsboslätten, ganska långt upp i Västra Götaland. Och i väster så har vi då lerjordar som avgränsas av Göta kanal. Och området till öster, där är det sand- och mojordar som gränsar till Lokaåsen med tillhörande tallskogsområde. Så vi har väldigt mycket olika jordarter inom de här 270 hektaren som brukas då. Jag har fått in en fråga här redan. Jag har fått en fråga här. Hur klassificerar ni ett vanligt lantbruk? Ett vanligt lantbruk, hur klassificerar vi det? Det som inte är en skola, alltså man kan ju inte jämföra kanske en skola där vi har testat olika saker, utan ett vanligt lantbruk, det är någon som driver ett lantbruk och lever på det. Som ska leva på det, ja. Det är väl kanske skillnaden. Det här är ju ett skoljordbruk och det är till för våra elever så att säga. Så det är, i den meningen är det ju inte ett vanligt lantbruk. Jag vet inte om det var svar på frågan. Men... Vi hade ju en... Förlåt, det kom ett svar här. Jag tänker att det är ganska stor skillnad också beroende på hur stort lantbruket är. Ja, naturligtvis. Ja, naturligtvis. Ja. Det blir ju lite olika då, beroende på det. Men vi har ju utgått ifrån det här och sen se om det kan föras över på andra stora som små lantbruk. Vi hade ju en bakgrund där på Sötåsen och det var sedan 99 har vi haft en naturvårdsplan där vi då har gjort en del saker innan. Och det var ju framförallt vi hade anlagt gångstigar och lähäckar på åkermark där man då inte kör vägar utan där man kunde gå och även lähäckar planterat en del buskar för att få ut mer biologisk mångfald i ett ganska ensligt odlingslandskap för att bryta av det. Vi har gjort en skyddszon nere vid kanaldiket. Kanaldiket är det som finns nere vid kanalen. Mellan kanaldiket och kanalen så har vi ju kanalbanken. Men våra marker avvattnas ju då i kanaldiket. Vi har även gjort en del buskplanteringar runt omkring brunnar. Vi har skapat en
hagmark ifrån skogsmark i närheten av åkermarken för att få en fin övergång mellan åker och skog. Och vi har gallrat ut skogsbryn och åkerholmar för att få öka biologisk mångfald, och vi har anlagt en äng inom skolområdet. Och här startade vi då på Sötåsen. Vi har hållit på med det i många år och tänkte liksom, vad har det blivit av det här? Vad är status nu? Vad ska vi göra framåt för att komma vidare? Och då, för att ha någonting att utgå ifrån så att säga, när vi ska göra åtgärder för den biologiska mångfalden, så var vi ju tvungna att göra en nulägesinventering. Och därför har vi då tagit hjälp av en inventerare och inventerat antalet fåglar, fjärilar, humlor, skalbaggar och även predatorer i köksväxtodlingen. Fåglar, humlar och fjärilar, det har vi alltså inventerat under, vad blir det, 3 år. Alltså 2018, 2019 och 2020 har vi gjort den fullständiga inventeringen. När det gäller skalbacksinventering så gjorde vi det under 1 år. Och när det gäller predatorer så gjorde vi det under 2 år. Det är lite grann vart vill man nå så att säga. Vad är det vi är ute efter när det gäller biologisk mångfald? Vad menar vi? När det gäller fåglar så inventerades det, och det var i kantzonerna man hittade fågel och i gårdsmiljön. Ta nästa bild då. Just det. Jag också. Och fåglarna, de häckar ju då i skogsbryn och i åkerholmar, dikeskanter och även i gårdsmiljön. Vissa arter häckar ju då i fältmiljön, och ett par exempel på det är ju lärka och tofsvipa. Och lärkorna, de kan man ju då hjälpa genom att anlägga såna här lärkrutor. Men det tillämpas främst på konventionella gårdar. Och här ser ni en bild då på hur Sötåsens marker såg ut. Ni ser kanalen, kanalbanken, och där nere finns det ganska mycket fåglar. Ja, vad kan man då göra för att hjälpa fåglarna? Ja, det är det här med omväxlande växtföljd. Och på Sötåsen så tillämpar vi då en 7-årig växtföljd med inslag av vall. Och den är oerhört viktig naturligtvis. Sen har vi ju betande djur. Och vi använder naturligtvis inga kemiska bekämpningsmedel på den här gården. Och sen försöker vi att utveckla då små biotoper. Och man ska försöka ta en så heterogen miljö som möjligt. Och här kommer vi in det här med träd och buskar som gjordes tidigt även på skolan då. Sen är det naturligtvis så att man ska försöka undvika att köra i fält under häckningstid. Man ska spara gamla ihåliga träd. Och sen har ju vår inventerare, han har tryckt väldigt mycket på det här med att det ska vara mindre städat. Mindre städat i gårdsmiljön. För att bevara möjligheterna till häckning. Ja, den här fågelinventeringen gjordes ju tidigt, men sen kom vi längre fram på säsongen. Så gjordes det då inventering i fåglar och humleinventering. Och den lades upp på det sättet att man delade upp. Vi valde ut områden som var ganska olika eller representerade olika typer av biotoper. Och det var då en sträcka här på 200-300 meter som då vår inventerare gick på de här och var då ute vid ett par tillfällen på sommaren vid olika tidpunkter och tittade hur mycket humlor det var och hur mycket fjärilar det var, och även artbestämde de här. Både till antal och vilka arter det var och antalet av varje art. Och därav de här siffrorna. Och därför kan vi då jämföra mellan olika år eftersom det är samma, exakt samma ställe som vi har gjort inventeringen. Och varje transekt besöktes 3 gånger under perioden. 1 juni till 1 augusti.
Och då, om man ska jämföra den här fjärilsinventeringen, så vet vi att 2018 var ju kanske inte det bästa året att börja en sån här inventering på, eftersom det var så väldigt torrt då. Så vi var ju ganska spända att se hur blev det då, skillnaden mellan de här två åren. Och vi kan väl i stort sett säga att det är samma antal arter, men att det var fler individer då 2019. Så om man ska göra en enkel sammanfattning av det här, så blir det så. Sen inventerade vi även humlor då. Och totalt i Sverige säger man att det finns 37 arter av humlor. När vi inventerade här på Sötåsen så hittade man 16 arter. Och utav dem så var det då 6 som var långtungade. Och de långtungade, de gynnas ju då av djupa blommor, alltså djup, ja, så som rödklöver eller åkerböna. Och exempel på sådana långtungade humlor, det är klöverhumla, haghumla och vallhumla. Och när det gäller dem så är klöverhumlan, den är ju rödlistad. Och vi hittade inte jättemånga alltså individer, men några stycken hittar vi här. Och sen är det då jordhumle som är den vanligaste korttungade humlan. Kommit en till fråga här. Ja. Och den har nog kanske med den förra bilden att göra. Men frågan är det bara åkermark som har inventerats? Då kan vi ju se på den här kartan då. Så ja. Ser ni ju att det är ju skillnad. Det är ju transekt 1 ligger ju i kanten mellan, egentligen i dikeskanten mellan en åker och skog där. Och den transekten 2:an där, den ligger ju, det är också ett dike. 6:an är ju i kanten på en åker och även en bit in på den lähäcken, och likadant 3:an där, det är ju mitt i lähäckarna egentligen, kan jag säga. Och 4:an är ju på kantzonen vid kanalen, och 5:an är ju inne i en skog. Så att det är olika. Kan vi säga att 5:an är ju ett skogsbete där som försöker restaurera, kan man säga. Ska vi se, där var vi, va? Sen gjorde vi då under 2019 så gjorde vi en inventering av rovlevande skalbaggar. Vi hittade 67 arter, varav 51 var då kortvingar. Och den som var lite unik, det var en blågrön kornlöpare som också är rödlistad. Ett stort antal sällsynta arter var det vi fick, så att säga, som ett slutresultat av han som inventerade då, Bengt Weidahl. När vi då tittar på de här transekterna, så är det ju att finna var, om man går ut på en nu då vanligt på sin gård och tittar, så är det inte så där jätteenkelt att veta var har man de värdefulla miljöerna. Och det jämförde vi även med Uddetorp här, och det såg vi ju på bägge ställen att det kanske var, ja, det var inte så lätt tippat för ett otränat öga att se att just här skulle man ha en transekt, den ni ser på bilden här, där den var, man hittade många olika arter. Men om man dyker ner lite i den här dikeskanten, eller i diket här, så är det ganska mycket hallonbuskar och annan växtlighet som gör att det blev väldigt många arter som trivdes just här. Så att det är inte alldeles lätt att veta hur man ska hitta de här värdefulla områdena. Och därför var ju den här inventeringen väldigt värdefull för oss att göra då, så man vet vad man ska jobba vidare med. Sen så gjorde jag ju då en inventering utav, inventering utav nyttoinsekter i trädgårdsodlingen gjordes ju utav Elisabeth Ögren då. Och då konstaterar man att olika blomsterblandningar gynnar ju olika nyttoinsekter. Så om vi hade olika blomsterblandningar så kunde vi gå ifrån den ena
rutan till nästa och inventerade då och såg att det var väldigt många olika arter då som gynnades av de här. Och det här är kanske någonting som vi har lite kunskap om och som man kanske behöver forska mer om. Men Elisabeth Ögren hade ju mycket kunskap om detta då, som jobbar på. Men här finns det massor att göra, tror vi. Just på det här med predatorer. Mm. Vad är det som gynnar vad? Hon jobbar ju på Jordbruksverket inom trädgårdsnäringen då. Så att när vi pratar om pollinering, så när vi pratar om biologisk mångfald pratar vi mycket om pollinering. Men det här är ju en del som är väldigt viktig. Hur är det med våra nyttoinsekter? Vad gynnar vi? Vad missgynnar vi? Så det är inte bara pollineringen som är viktig. Och då så gjorde jag då en inventering av blommande växter i odlingslandskapet. Och då är det ju ett mål att man ska ha 5% blommande areal under hela säsongen. Då, ifrån april till september. Och då är det ju viktigt att det finns mat till de här insekterna hela tiden. Så det hjälper ju inte med att vi har väldigt mycket på våren. Och jag hittade då knappt 100 vildväxande arter. Och det var ju både i åkern, i diket och vägrenar. Så det kan ju vara även kulturgrödor som blommar eller ogräs i kulturgrödorna som, när de är rikliga. Och insådda arter kan ju då öka upp den här blommande arealen. Och där har vi ju testat olika arter som kärringtand, cikoria, honungsört, svartkämpe, ludvike, bovete och doftklöver. Och vi återkommer väl till det, men vi kan säga att på sand- och mojordarna så har vi ett större antal vildväxande arter. Men på lerjordarna så är det färre arter, men då har vi ju kompenserat det genom olika åtgärder då med att så in både växande gröda eller som blomsterremsor de här olika arterna. Men vi återkommer till det. Och då var det då blomning hela säsongen. Så tittade jag då under hela säsongen hur det såg ut över våra arealer. Och kom fram till att under april så är det mycket träd som blommar och så. Ungefär 10% blommande areal. Maj är vi uppe i 18. Juni är ju en viktig månad. 44,5%. Juli 36%. Och sen i augusti så dyker det här ner. Och då är det ju viktigt att se på det här på gården. Hur ser det ut? Hur kompenserar vi med blommande grödor i slutet på säsongen, när man tycker att säsongen är över och nu har de gått till vila, de här insekterna. Och då har vi ju fått uppgifter om det sista nu, att även i september kan det vara viktigt att hålla mat till de här insekterna. Och det kanske är annorlunda med ett annat klimat också. Och sen har vi också tittat på vad är det då utav de här växterna som vi kanske vildväxtande arterna som ger en bra pollenproduktion, och det är ju exempel blåklint, kärringtand och åkervädd, men även de här odlade arterna som lucern och klöver är ju väldigt viktiga, och hur kan vi då se till att vi gynnar den här pollenproduktionen? Mm. Lite slutsatser då från de här inventeringarna, det är ju att landskapet har ju stor betydelse. Va? Vad har vi för biotop på våran gård? Hur mycket skog finns det? Finns det äng? Finns det vatten? Hur ser vår gårdsmiljö ut? Finns det andra gårdsmiljöer än våran egen på gården? Det betyder mycket för den biologiska mångfalden. I ett slättlandskap kan det vara viktigt att arbeta med olika biotoper. Och här kan man väl ta en slutsats som vi gjorde faktiskt. Det var att på Uddetorp, som är en konventionellt driven skola, så fick vi liknande resultat när det gällde inventeringarna. Men där finns det en rikare naturlig biotop. Eller rikare, vad heter det? Varierat landskap. Varierat landskap, ja, precis. Ett varierat landskap. Som vi inte riktigt har på Sötåsen. Så det finns det ännu större anledningar att jobba
med de här sakerna. Jordarten är ju viktig då. Lätt, sandig jord ger en rikare flora som Britt-Marie sa. Och det är lättare då för till exempel humlor att bygga bo i. Mängden blomning av nektar och pollenrika växter är av avgörande betydelse. Och där kommer vi också in på det här med rikare flora på de lättare jordarna. Sen är det ju våra skötsel av dikeskanter och vägrenar som är viktiga. Hur breda är våra dikeskanter? När slår vi dem? Vi kanske ska vänta med att slå dem för att få till en mera blomning. Och sen inte minst det här med blommornas utseende och växtsätt. Vad är det för blommor vi har? Hur ser de ut? Vilka är det som gynnar mångfalden? Sen inte minst då vatten. Vatten är oerhört viktigt och det är någonting som man ska försöka jobba med. Vi har Göta kanal här på Södåsen, men det är det vattnet som finns här kan man säga. I övrigt är det ganska slätt landskap. Vi kan säga att det här ligger då till grund för när vi går vidare då med skötselplanen. Men du kanske har någon fråga nu innan vi går vidare på den? Ingen fråga för tillfället, men jag hojtar till om det dyker upp något. Och då utifrån de här slutsatserna som vi har dragit och utifrån inventeringen så har vi då gjort en skötselplan. Och den har vi gjort tillsammans med Olle Kvarnbäck då, och resultat ifrån de här olika inventeringarna. En skötselplan där beskriver ju då vad ska man göra för åtgärder i odlingslandskapet. Och sen tydlig målsättning för varje åtgärd. Så att man vet vad det är man ska göra och varför. Och det är ju viktigt här på en skola i alla fall. Eller viktigt för anställda kanske på en gård som växlar. Vad har vi för målsättning? Det är ett dokument att gå tillbaka till och se var är vi, vad har vi gjort, vad har vi tänkt att göra. Så det är dels en plan, vad ska man göra, en beskrivning. Och en tydlig målsättning. Och då har vi gjort en sån här skötselplan för Södåsen då. Och titta på vilka naturliga biotoper finns det. Och vilken går det att förstärka. Och olika skötselområden har vi då beroende på jordart. Så vi delade upp Södåsen i 4 områden. Vi hade ett nära kanalen. Ett på sand- och mojorden. Vi hade en i gårdsmiljön och en på den arrenderade marken. Och då är det viktigt att vi får den här planen och inte blir någonting som är utanpå, utan att det finns faktiskt med i den årliga växtodlingsplaneringen och inne i växtodlingsplan och det hjälpmedel som man har där. Och sen så är det ju viktiga när man börjar att titta på det här att man gör det som är enkelt först. Det kanske inte beror på att vi är latast utan att det kräver ju rätt så mycket för att få det här att fungera. Och då är det viktigt att se var har vi förutsättningar på att bygga på. Till exempel är det något dike som man ska bygga på eller någon åkerholm som man behöver göra någonting vid, ska man så någon blomsterremsa runt omkring det för att förstärka. Så har vi tänkt att man ska tänka, gör det enklaste först och sen kan man gå in mer och mer komplicerade saker. Och då var det då i den här skötselplan så har vi tittat på långsiktiga åtgärder och vi har tittat på kortsiktiga åtgärder. Och till den långsiktiga är ju växtföljdsplaneringen och växtföljden. Att man har betande djur i odlingslandskapet och man ser att de cirkulerar. Anläggning och skötsel av skyddszon, hur fungerar det? Eller hur gör man? Plantering av träd och buskar och lähäckar i odlingslandskapet. Vilka träd ska man ha? Vilka arter i lähäckarna, hur ska de, var ska man anlägga dem och så vidare. Vatten i odlingslandskapet pratar ju Hans om här. Och sen övergången ifrån åker till skog. Vad gör vi för att stärka den här ganska rika miljön? Mm.
Och några exempel då på kortsiktiga åtgärder som vi har testat. Det är ju att så såna här blomsterremser, och det har varit både annuella och perenna. Och den vi ser på bilden här då, det är en perenn blomsterremsa. Jag tror det är, vilket år kan du ha fotat det där tror du? Jag tror det är 2018. 2018, då är det alltså andra eller 2019. År. 2019, andra ja, året ja. Vi ser där. Så blommar det ju ganska rikligt. Och sen är det då, har vi ju förstärkt våra vallblandningar så att säga. Så vi har blandat in fler örter i våra vallblandningar. Och sen har vi anlagt en skalbaksås. Och sen jobbar vi då med bottengrödor i våra spannmålsgrödor. Det kan vara suppklöver, det kan vara persiklöver. Och sen har vi även jobbat med det här ettåriga viltvårdshäckar. Och när vi har planerat det här och köpt in fröer, då har vi tagit hänsyn till växtplatsen och vilket syfte vill vi nå så att säga med den här åtgärden. Och det är ju en, vi vill ha en blomsterblandning som har en kontinuerlig blandning alltså, eller blomning menar jag. Så att den ena blomman så att säga avlöser den andra i under säsongen. Och sen är det som jag nämnde, som vi nämnde här om blomformen har ju stor betydelse. Vilka insekter vill vi gynna? Växtsättet spelar roll. Är det låga växter, höga växter? Och sen då konkurrensförmågan som alltid när man odlar är det ju så. Och sen vilken växtplats och vilken jordart handlar om? Vad är det vi ska odla den här? Remsan då. Fråga här då, eller två stycken, men de hänger ihop. Frågan är, vad är en viltvårdshäck och vad är en skalbaggås? Vi kommer ja, dit. Vi kommer dit. Jajamän. Ja. Så att om vi nu då, det här som Hans räknade upp här nu då, så ska vi visa ner i bild hur de här är gjorda då. Och här är då insådd av honungsört. Honungsört är en ganska tacksam grödad eller tacksam växt att odla. Den går ofta bra till, men den är också konkurrenskraftig och kan ju lätt konkurrera ut annat. Den kan ju sås som en kantremsa och putsas efter blomning för att förlänga blomningen, och det har man ju gjort på Uddetorp då i konventionellt. Men vi har ju tyckt här på Sötåsen då att det kan vara lite riskigt här att vi får upp för mycket ogräs. Så därför ser ni till höger där en bild där den är insådd i åkerböna. Och att det fungerar ganska bra på såren som en kantremsa i åkerböna. Så det finns åkerböna här i botten. Och då får man inte uppslag av ogräs på det viset. Sen var de kreativa här, gårdspersonalen, och det händer naturligtvis inte på ett vanligt lantbruk, men på ett skollantbruk så kan det ju bli så att det blir någon mista. Och det har det blivit här. Och då kanske man inte brukar tala om det heller. Men här har man då utnyttjat den här såmistan och hämtade frölådan här och sådde i honungsört. Och det var även bovete och subklöver som man hade här. Och då får man ju en bra konkurrens mot ogräserna. Så det fanns ju inte mycket ogräs som hade chansen i den här såmistan som annars kunde ha blivit. Sen har vi också testat då att så olika blomsterblandningar i undervisningssyfte. Och vilka blandningar är det som trivs på olika jordar då? Och hur konkurrenskraftiga är de? Och det här med vilka är det då som ger den här kontinuerliga blomningen över hela sommaren. Och vi har provat helsäsongsblandning för fältfågel med bovete, hirs, oljelin, oljerättika och vitsenap. Det här fågelbordet som nämndes tidigare, eller viltvårdshäcken då. I den så hade vi solrosor, vårvete, oljerättika och lin.
Sen har vi även sett sått ettåriga biväxter med honungsört, doftklöver och bovete. Och sen har vi även använt såna här färdiga blandningar som marknadsförs eller saluförs av olika firmer, som är ettåriga sommarblommor. I våra vallar så har vi ju blandat in lite mera örter, och där har vi använt sådana växter som cikoria och kärringtand och lucern. Och arterna de varierar beroende på vilken jordart det ska vara på. Vi har provat en som heter Ceradella, vi har provat humlelucern, kummin och svartkämpe. Och man kan väl säga de som har varit framgångsrika här, det är ju de översta här, cikoria, kärringtand och lucern. Det har ju gått väldigt bra. Men vi har även, ceradellan har vi uppe på lättjorden, så har det fungerat ganska bra. Och här ser ni bilden, den tog jag då när den var insådd på hösten. Så är den här bilden tagen. Men jag var ute nu för några veckor sedan och tittade på den här vallen. Nu är det ju då tredjeårsvall. Ja, det är tredjeårsvall. Ja, och då såg jag ju att cikorian hade kommit väldigt bra. Och kärringtannen fanns ju där också väldigt bra. Så att efter 3 år så finns det kvar. Det här syntes direkt i insådden. Men efter 3 år så fanns det kvar mycket av det här. Det kommer en till fråga här. Ja. Jag frågar, hur framgångsrik ur vilket perspektiv då? Jag tror ni pratar om... Alltså att de har etablerat sig. Etableringen är ju svår. Etableringen är ju en svår bit i det hela. Men att de har etablerat sig framgångsrikt kan man säga. Sen är det ju så med vallodling, när vi skördar våran vall idag så tar vi ofta 3 eller 4 skördar. Och det är klart att det påverkar ju det här med blomningen. Så att på det viset så är ju nutida vallodling är inte så bra, för det hinner inte blomma så att säga. Det kanske innan vi skördar, men det kommer vi till lite grann. Jag tror inte vi har med det här. Har vi inte med det? Nej. Utan det finns ju då i den här skötselplanen en plan på att man ska spara delar av vallen när man skördar vallen, så att det finns blomning kvar. Man kan ju köra lite längre, inte för nära brunnarna till exempel, eller kanske finns något annat naturligt ställe, att man sparar lite kanten. Och då kan man ju spara en liten remsa första skörden, och sen kan man spara lite andra skörden, och tredje skörden kanske man kör utav alltihopa så att det inte står kvar där, men sparar då på ett annat ställe. Och det har vi har testat till exempel mitt på fältet ett helt drag, och sen nästa skörd ett drag bredvid det, och sen skördar det. Så här är ju fantasin kanske som sätter gränser för hur man arrangerar det här. Men att man får in det tänket bland driftspersonalen då. Och det här är ett typiskt sånt exempel på en väldigt lätt åtgärd man kan göra som inte kostar speciellt mycket, att spara lite vall i hörnerna, och kanske på stora fält så är det kanske fördelaktigt att lägga en sån här vallremsa mitt i skiftet. Det är ju någonting som talar emot det här med det ska vara snyggt ute på fälten, men, och det ser kanske inte så bra ut, men det gynnar ju den mångfalden. Ja. Då har vi testat den med skalbaggsås. Och det är ju då att man sår in, jag ser den på vänstra bilden där, så är det insått en vallfröblandning med förstärkning av hundexing, cikoria, humlelucern och honungsört. Och sen ska det ju tänkt som det ser på bilden som är taget på under vinterhalvåret till höger. Då finns ju den här gräskanten kvar, och där är ju tänkt då att skalbaggar ska kunna trivas i den här. Och här har vi ju inte gjort någon utvärdering av den här skalbaggsåsen än. Det är kanske för tidigt att göra. Det ni kan se på den här är ju att det har blivit ett vildstråk i den här skalbaggsåsen.
Och den ska ju också klippas vid behov, men ej för sent. Och det kanske inte är någonstans vi har kommit i mål. Nej, där har vi inte kommit i mål kan man säga. Utan, den får vi lära oss fortfarande för det. Men man sår en sån här remsa mellan två fält för att anlägga en gräskant i landskapet så att det finns en möjlighet för de här nyttoinsekterna att överleva. Då kommer vi då till den här ettorsäcken eller fågelbordet. Och man kan göra på olika sätt. På söt och, nu gjorde vi så här att vi sådde den här häcken i växande gröda. Och då kanske vi, den är sådd med havre, bovete och solros. 3 kilo vardera av arten och blandat in där och i den här grödan. Och den kanske var för dålig blandning. Han hade svårt för att komma upp den här lite. Men senare på hösten så såg vi hur fåglarna åt upp de här fröna. Och även vilda viltet trivdes i den här häcken. Men då är ju vitsen att man sparar häcken vid skörd. Och att man låter den stå så länge som vi känner att den har nytta. Eller brukas ner på våren. Och då lämpliga arter var ju vårvete, oljerättika och lin som man också skulle kunna ha i den här. Och man kan ju så den i renbestånd, det vet jag att man gjorde på Uddetorp. Men här testar vi då och så den i gröda. Har de fått svar på sina frågor om ettorsäcken och det var skalbaggsåsen nu? Jag har inte fått någon kommentar på det, men det kom en kommentar här eller en fråga om, jag tror att det rörde vallen här, att om man tar kål eller om insekterna stryker med när man klipper de här vallremsorna då som man sparar. Ja, jag hade den diskussionen med driftspersonalen här en sommar. Då sa han, nu kan ni klippa ner den första vallremsan vi har sparat när ni kommer andra gången, och då sa de med skarp blick till mig att vi kan ju inte utöva sånt humlemord, det är ju fullt med humlor där, och det gjorde ju då att vi sparar dem, så att man sparar de här remsorna, men vid tredje skörden brukar de ju vara så vissna, så att då är inte humlorna där utan då har de gett sig i andra, så att man sparar det, om det var så ni tänkte. Annars är det klart att det stryker väl med en annan humla när man skördar. Det gör det ju. Det är ju ofrånkomligt så att säga att det påverkar bestånden. Det gör det. Mm. Men vi måste ju skörda och då är det viktigt att vi kan spara då en bit. Sen är det väl som i år så har jag bett om att spara även i tredje skörden. För att jag tyckte det var så varm höst så att jag tänker att det är fortfarande väldigt mycket aktivitet bland insekterna. Så att i år så står de faktiskt kvar de här remsorna. Ja, det kom de nöjda med svaren här och jag fick ett till fråga här. Hur det blir vid skörd när man sår in andra växter som på bilden? Jag tror att det är den bilden som ni har framme nu då. Det blir ju en viltåker då kan vi säga. Den remsan som man sparar här, det är ju en såbredd. Då sparar man ju den vid skörd och sen så blir det ju då en viltåker och det blir ju ingen skörd där då kan man säga. Nej. Utan vi släpper det till djuren. Mm. Det var kanske svar på frågan. Mm. Ja, ingen kommentar ännu. Okej. Men då är frågan om vad har vi då lärt oss när vi har sått de här blomsterremsorna? Och det är ju inte så enkelt. Det är inte bara att så en blomsterremsa, utan det är väldigt mycket man behöver tänka på. Till exempel så ska man då välja art efter jordart och syfte och försöka fundera ut bland de här, var passar de? Och lite grann var det vi såg här med att vi testade i utbildningssyfte olika blomsterremsor. Och det såg vi då att samma blomsterblandning vi sådde på Sötåsen och på Uddetorp, man blir ju häpen, det såg ju inte likadant ut. Beroende på att det var helt olika förutsättningar. Och sen då, etableringen kan ju vara svår. Det såg vi redan första sommaren så hade vi sått en flerårig blomsterremsa på våren.
Och då fick vi ju reda på att ja, men den ska ju sås på hösten. Så att Hans sådde den då på hösten och den blommade ju då, har ju blommat fint sedan dess då. Sen är det här att ettåriga på våren sås i samband med vårsådden. Att man har en rutin för det här. Jag vet att här har de blandat ihop de här blandningarna, det är gjort innan sådd. Man har haft en speciell såmaskin som har stått färdig med de här blandningarna eller stått klar så man bara kan hämta den när man är färdig med den andra. Så att man inte har det till att göra sen när man får tid, då blir det fel. Utan det måste sås i samband med det här. Det kan ju hända att det blir dåligt väder så att man inte kommer ut på fälten eller någonting sånt här. Och om det sås i samband med vårsådden så har den ju samma möjlighet till konkurrens så att de inte blir utkonkurrerade utav grödan. Mm. Ja, kommer till fråga här och det kanske ni kommer till här lite längre fram, men frågan är om det räknat något på lönsamhet och ekonomiska förluster i och med de här insatserna. Det har vi ju kanske inte gjort. Alltså lönsamhet är ju väldigt svårt att fånga när det gäller det här. Hur ska man mäta det så att säga? Det är ju, det finns inte med i det här projektet kan jag säga. Och det är nog... Jag tror att det är ju en sak som man måste lyfta upp i forskning och så. Och vad det är lönsamhet när vi kommer in på det här med sådana här miljöfrågor. Vi är ju väldigt inriktade på att vi ska räkna allting kronor och ören. Men hur räknar vi det i kronor och ören med pollinering, med nyttoinsekterna, med alla de här ekosystemtjänsterna? Det är ju väldigt mångfacetterat. Men man ska dra lite grann om vad det har kostat med de här blandningarna sen. Vi kommer till det. Just själva priserna så att säga på blandningarna har vi ju uppgifter på här. Men just ekonomin är ju svårfångande. Mm. Sen är det då viktigt med årsmånen spelar roll för utvecklingen av blomsterremsorna. Och de bör ju sås tidigt som Britt-Marie sa. Men sen är det då en optimal utsädesmängd och rätt djup. Och det här kan ju vara lite knepigt om man sår blandningar med olika storlek på frön. Och att hitta då en rätt såteknik till det här. Vi har använt en vanlig konventionell såmaskin med släpbill. Med olika framgång kan man säga då. Det senaste nu det är väl egentligen att så det liksom med frölåda, alltså som man sår vallen. Det tror jag kanske är den bästa modellen. Och sen gäller det att hitta det här med blandningsförhållanden mellan arter. Så att, och det har ju att göra med det här med konkurrenskraften hos de olika växterna. Då. För honungsört till exempel är ju väldigt konkurrenskraftigt. Så då får man inte ha för mycket av den i blandningen. Och det har väl man använt här i trädgårdsodlingen bland annat. Det har en som en skilje mellan olika grödor och sått honungsört i blandning. Och sett då att det har varit för hög andel med honungsört och då kväver det ju allt andra. Men då kommer ju också den här putsningen in då. Att om man får för kraftig och att man... Om man har mycket honungsört så kan man ju putsa den så kommer den ju om flera gånger. Mm. Och då så har vi då skötsel av odlingsmarken i stort. Och då är det ju genom att göra den här inventeringen och hitta områden med hög biologisk mångfald och förstärka den. Och när vi utgick i hela det här arbetet så tänkte vi oss, vi tänkte väl inte så mycket på de här mellanbygderna som har en hög biologisk mångfald i sig, utan vi ser ju framför oss de stora fälten av de stora slätterna, eller stora fält där de här både pollinerarna och nyttoinsekterna har svårt att flytta sig så att säga. De är ju inte så många meter de här som de kan flytta sig, utan man måste dela av det. Och det är väl det som vi har haft som
huvudmål i när jag tänkt på det här. Hur man ska kunna göra ute på ett spannmålsfält. Hur ska man få till det? Det handlar om att binda ihop områden genom att kanske skapa korridorer då, med växter. Och om man tänker då på sin egen gård, om man tänker grön infrastruktur och försöka få till det så att säga för både vilt och insekter. Sen är det olika skolor när det gäller det här med vilka avstånd behövs det då för att mellan de här stråken, gröna stråken på gården. Det är lite olika skolor och olika uppgifter på pollinatörer och på predatorer. Predatorerna flyger inte lika, eller tar sig inte lika, förflyttar sig inte lika långt som pollinatörerna. Sen har vi ju tänkt på det här då att det är ju självklart att vi inte ska gödsla i fält, dikeskanter och vägkanter. Men det var ju också med det här, hur ser vi på dikeskanten och vägkanterna? Vi måste se vilka arter som finns där som inte har invasiva arter eller ogräs och så vidare. Men om vi har ogödslade dikeskanter och vägkanter så finns det ju, är det ju de här naturliga arterna som finns där. Men är det så att vi har fått in tistlar och så vidare så måste vi ju tänka på ett annat sätt. Lite grann, vi pratade ju, det kom ju någon fråga här om ekonomin, ja, och vi hade ju inget bra svar på det. Men lite grann priset på de här olika blandningarna, exempel på olika blandningar då, och det är olika firmer som marknads eller som saluför de här då. En heter Pratensis, en Semenko har de och Olssons frö har de. Och det här är ju då exempel på vad en yta på, nu ska vi se här, just det, på 600 kvadratmeter vad det kostar att etablera den. Och då kan man ju se att de perenna blandningarna, de är betydligt dyrare, va? Men här måste man ju då slå ut det på flera år. Och vi har ju anlagt den här plantensisblandningarna, har vi ju anlagt både humleblandningen och ängsblandningen. Och det ligger ju för fjärde året nu i år. Så att då blir det kanske inte lika skrämmande med de summorna som står där. Och när det gäller de manuella blandningarna så är ju honungsörten, den är ju ganska billig. Och den här ettåriga fågelbordshäcken som vi anlade, den kostade 162 kronor för 600 kvadrat. Det är inte heller kanske så skrämmande. Och sen finns det då färdiga blandningar och de blir lite dyrare då. Ja, det är ungefär så långt vi har kommit så att säga med ekonomin då. Ja, ska vi ta nästa. Och så långt var det vår presentation. Bilden är taget i Bäckravin på Uddetorp. Där fanns såna här snöbollar och lite humleblomster. Och vi vill väl önska er lycka till med ert arbete. Och jag tror det här är bara början på det här. Och jag har ju sett att det finns mycket seminarier i det här ämnet. Vill ni läsa våra presentationer så kan ni följa den här länken. Och det finns ju på vår hemsida under utveckling och innovation. Och där finns ju både vilka avslutade projekt som finns och vilka vi håller på med nu. Men där kan ni hitta presentationerna från vårt seminarium. Ni hittar den här presentationen. Och ni hittar även dem ifrån vårt avslutningsseminarium vi hade för ett par år sedan. Ja. Och sen är ju det här är ju liksom ett pågående arbete. Det är ju ingenting som tar slut så att säga. Utan vi fortsätter ju med inventeringar och bygger på kunskapsbanken. För många av de här åtgärderna som vi gör, de måste man ju se under lite längre sikt. Ja, det var härligt. Ja, men tack så jättemycket Hans och Britt-Marie. Det har inte kommit några fler frågor, men ja, kan vi passa på att fråga, är det någon som har frågor som ni vill ställa till Hans och Britt-Marie nu?
Annars så kan vi ju även ta dem i slutet sen, efter att Mattias har presenterat. Just det. Så. Så. Ja, men då tackar vi er för nu då, Britt-Marie och Hans. Och då får vi välkomna vid dig då, Mattias. Tack så mycket. Hoppas att jag hörs bra så att alla hör. Jajamän. Då kör jag igång. Så, Mattias Eklund heter ju jag då och är till hälften ägare av Ekobolaget Skaraborg AB och vi befinner oss nu då mellan Skövde och Mariestad, inte så långt ifrån Sötåsen, så att vi har ganska liknande förutsättningar vad gäller terrängen och åkermarken och så vidare. Jag tar lite om själva bolaget först här. Vi är två stycken män i våran bästa ålder. Vi tog över våra föräldragårdar. Jag som sagt befinner mig mellan Mariestad och Skövde och kollegan, kompanjonen Lars är lite närmare Skövde och i Skövde kommun. Så att vi kände egentligen inte varandra sedan tidigare, sedan skolålder och så vidare. Men jag ringde till Lars för att jag hörde att han hade en maskin för att sprida sån här benmjöl. Och det samtalet var år 2009 och jag tror vi pratade första gången 1,5 timme ungefär i telefon. Så vi fann varandra lite där. Och det ena gav det andra och vi började med ett maskinsamarbete där Lars köpte en större tröska och jag satsade på det här kameleonsystemet 2010. Och när vi hade kört ett par år, vi kom ju på det att ska vi kunna utveckla och få hålla på med det här. Så det var svårt att hitta mark och köpa och det är svårt att hitta lönsamhet. Så att då var det bättre att slå ihop verksamheten. Så 2013 så bildade vi då Ekobolaget Skaraborg AB. Och vi höll ju båda på med kravcertifierad växtodling. Och vår inriktning var fortsatt på det hållet. Vi bor ju lite blandade bygder, men vi räcker ju att åka ner till Vara eller Skåneslätten, eller för att inte prata om ute i Europa till Tyskland och Frankrike. Och vi kände att med de förutsättningarna vi har i vårt område konkurrera på en världsmarknad med konventionella producenter, de förutsättningarna har vi inte. Så att Eko passar oss som hand i handsken och vi vill satsa på att producera det marknaden vill ha och är beredd att betala lite mer för. Och våran affärsidé är lite där då, att vi ska utnyttja det vi har och gräva där vi står som sagt. Och sen när vi har börjat tjäna pengar på det, då kan vi utveckla verksamheten. Så 2013 bildade vi bolaget som sagt och då hade vi inte bara tröska och såmaskin utan då köpte vi även en ny traktor och det var ju lite halva kostnaden för att köpa en ny traktor. Man får dubbelt så mycket utnyttjande och arealunderlag så att det gav sig ganska naturligt det här samarbetet. Och när vi hade hållit på några år och vi hade sysselsättning vid sidan av. Båda två, Lars hade sin murarfirma och jag jobbade på farmatjänst. Utöver av växtodlingen så kände vi att vi ville hitta sysselsättning på heltid i bolaget. Så att då satsade vi på kravgrisproduktion. Så vi byggde ett djurstall med 300 platser i 2017. Så idag ser verksamheten ut så här att vi har från att vi började då 2013 när vi slog ihop ungefär 150 hektar. Så har vi då 350 hektar idag som vi odlar själva.
Vi har en kraggrisproduktion med 300 slaktsvinsplatser. Det är ungefär 1000 grisar om året. Och vi kör även ute på entreprenad. Framförallt sådd och radhackning då med kameleonsystemet där vi kör mellan 150 och 200 hektar om året och en del jordbearbetning och tröskning i närområdet. Och på vintern så har vi 3 ekipage i snöröjning då. Så att nu är vi 3 stycken på heltid som jobbar i ekobolaget. Men om vi tittar lite på växtodlingen, så det vi ska fokusera på idag, så har ju som sagt vi hållit på i drygt 10 år nu då med radhackning. Och det är själva grunden kan man säga till växtföljden och grunden till i odlingen. Men för att det ska funka då ekologiskt som vi alla vet, så gäller det ju att ha en varierad växtföljd. Vi har en 7-årig växtföljd och vi har även försökt att rationalisera så mycket som möjligt genom att odla då i 7 block kan man säga. Så ser det ut lite så här. Och där var ett litet exempel då på hur det ser ut med det här radhackningssystemet och system kameleon för de som inte har sett det. Vi bestämde oss ganska tidigt för en 7-årig växtföljd som sagt, och den ser ut så här. Vi sår havre där vi sår in våran frövall, rödklöver oftast. Och den rödklöven tröskar vi då på hösten och låter då stå kvar till en gröngödsling året efter. Och då får vi chansen att bryta den ganska tidigt på sommaren påföljande år och etablera höstraps. Och under det året och tiden så har vi även möjligheter att göra de åtgärder som om det behövs på marken, som dränering och underhåll och kalkning och så vidare. Efter rapsen så har vi höstvete som följs av åkerböna. Och efter åkerböna oftast höstvete. 9 av 10 år så sår vi höstvete. Men något enstaka år så kan det bli en vårgröda och oftast maltkorn då. Vi sår alla spannmålsgrödor i band idag, 10 cm band, och radhackar, annars så är det rapsen och bönorna som vi sår i rad. Idag etableras rödklövern samtidigt som man sår insådsgrödan, där havren, huvudgrödan. Och vi ser ju här i växtföljden, det är ganska många år utav de här 7 som är det grönt på vintern, och det är även att det är ganska många utav de här grödorna som är beroende och eller gynnas utav pollinerare. Så när vi hade startat igång den här växtföljden och de här grödorna, så var det ju det här med vad händer lite däremellan, kan man göra något extra? Så då började vi titta på olika komplement då kan man säga. Och det var ju framförallt då för att gynna pollinerare och olika nyttodjur. Men även hade vi lite idéer på att man skulle kunna bekämpa lite ogräs.
Så att då titta, var kan vi lägga in de här olika sakerna då? Ganska givet var ju tidigt att anlägga en blomstrimmer i klöverodlingen. Just för att locka dit mycket naturliga pollinerare och även de humlor som vi brukar använda oss av. Till att börja med så var det bara honungsört, men nu har vi även de senaste åren kompletterat med solros och bovete just för att få den här längre tiden med blomning. Numera så tar vi en ensilageskörd på gröngödslingen som vi ger till grisarna. Sen har vi rapsen, höstvete, bönorna, och vi har i bönorna då testat några år att så in subklöver, en bottengröda då, för att både fånga kväve och även kämpa mot ogräs då. Det har varit svårt med den etableringen kan jag säga, så vi har gett upp den lite för tillfället. Vi har satt in den i samband med andra hackningarna, och det kanske blir lite för sent, vi vet inte. I åkerbönorna har vi också sått de här blomstrimmerna för att locka dit och dra pollinerare. Sista spannmålsåret före havren så har vi satt in fånggröda som får stå kvar. Så det är en sen höstplöjning där, och då har det varit en blandning av vitklöver, blodklöver, rödsvingel och ängsgröe. Och en fråga här på bilden som visas här. Är det den blomstrimman då med honungsört, solros och boveten? Det är helt rätt. Så att det är honungsörten vi ser i botten där som har visat ner. Och sen har vi... Den här bilden är faktiskt tagen häromdagen i helgen här nu. Och vi låter tidigare i början så putsar vi ner blomstrimmerna när klöven börjar blomma. För att tanken var ju att pollinerarna skulle lockas dit av klövern då och satsa på klövern om man säger så. Men vi har slutat med det, så att vi låter den stå kvar istället, och sen får det stå hela vintern till fåglar och vilt. Lite som det här fågelbordet som Hans och Britt-Marie pratade om. Så just här i blomstrimmerna då är de här som vi såg bilden innan på. Och vi brukar anlägga dem i kanterna på de stora klöverfälten och något ett eller två centralt eller mitt i då, för att få trafik helt enkelt över klövern så att det ska locka till bina och humlorna. Och vi köper även in sån här humlesamhällen som vi ser till vänster. Det är ett trippelsamhälle som vi ställer ut, ett samhälle per 2 hektar ungefär. I år hade vi även vitklöver som vi ser på bilden här. Men normalt så har vi bara rödklöver frövall då. Jag kan ta lite med hur vi etablerar den här blomstrimman. Jag håller fullständigt med föregående föreläsare att det är speciellt med etableringen. Det gäller att ha en plan och en strategi. Man måste verkligen se till att ha grejerna hemma. Det ska vara färdigblandat. Och vi har en gammal 3-meter såmaskin som vi använder för att etablera de här blomstrimmerna med. Och vi sår ungefär 5 kilo honungsört, 10 kilo bovete och 2 kilo solrosfrö då, per hektar. Det gäller att komma ihåg och plöja rättare sagt de här blomstrimmerna på hösten. Det är lätt att ställa in plogen och tvätta den, och så kommer man på till våren att jädrar, vi skulle ha plöjt blomstrimmerna också.
För att vi har provat lite olika tekniker, men det som funkar allra bäst det är att som sagt plöja på hösten, blomstrimmorna och sen en harvning och sådda. Och sen får de som sagt stå kvar efter skörd till hela hösten här och sen putsar vi dem på våren efter. Vi funderade också lite på hur, vad har vi gjort egentligen nu när vi slog ihop all areal till olika block? Vad har hänt egentligen? Och här ser vi en bild på när jag tog över den föräldragården här hemma år 2005. Jag tror jag fick till 15 eller 16 olika skiften. Det är en areal på drygt 60 hektar och det var några gärdesvägar, ett antal gräskanter och smådiken. Och idag då så brukar vi rätta i tre skiften för att få det rationellt och i och med att vi har en större areal att dela upp vår växtföljd på. Då. Så att idag så ser det helt annorlunda ut då. Så att vi kände att vi måste hitta på något sätt för att kompensera på det vi har förändrat i landskapet helt enkelt. Det här är också typisk slättbygd kan man säga, det är Tidandalen här. Så då bestämde vi oss för att etablera en skalbaggeås. Och på kartan här så är det, kan man säga, på den södra delen emellan skiftena 2A, 2C och 2B och 2D om man tänker sig en linje där det är 33 hektars skifte där som vi har delat av då. Så att den sådde vi år 2019 etablerade vi den och vi plöjde då upp, eller 2020 var det till och med. Vi plöjde upp ett drag. Vi har ju enligt med GPSens hjälp så har vi ju så dragen så att man kan planera så att det inte hindrar så mycket i själva brukningen sen. Och valde då att lägga den här skalbaggeåsen i en linje där vi hade två brunnar. Så att vi försökte att tänka till lite så att det skulle, man får lite nytta av de här. Och då sådde vi in en blandning av timotej, hundäxing, blålucern, cikoria och honungsört. Och här, så här ser den ut då, 2 år senare. Det var ett år med försommartorka, sen hade lite svårt att etablera sig den här fröblandningen. Men vi får se om vi ska... Ja, den får ligga kvar ett par år till här så... Och vi ser hur den etablerar sig och utvecklar sig framöver. I närheten av den här, som ni ser så är det väldigt, ja, det är slättbyggd. Så har vi också anlagt en bibädd. Och den är belägen på en liten höjd och i ost-västlig riktning är ett rakt söderläge kan man säga. Vi har solen i ryggen här på bilden. Och då etablerar vi den genom, vi hade faktiskt uppe hos Lars, kompanjonen, har vi en grusås där vi kunde hämta egen sand då. Så att vi tippa helt enkelt en bädd som vi då rättade till och jämnade till. Och sen fick lite naturen sköta sitt. Och tanken var ju då i det här söderläget, det är viktigt att solen kommer åt och att det finns
yta som är fri från vegetation för då, så att solen kan exponera ytan och värma upp jorden. Då, för det är där de vill bygga sina bon och krypa ner. Nu har den legat i 2 år. Och nu kommer det en hel del ogräs som vi måste trimma och plocka. Och vi ser att vi har en hel del naturliga då. Bin framför allt som har bosatt sig och det är en del trafik. Vi hade ut en som inventerade och gav oss lite förslag på skötsel här i somras via länsstyrelsen. Vi har också jobbat lite med att på arealer och åkerbitar som kanske inte är riktigt produktionsvänliga med våran teknik som har vi etablerat perenna och fleråriga pollineringsängar. Det här är ett litet en backe, en stenbacke med väldigt lätt sandjord som ligger mitt i kan man säga ett omgiven av ungefär 40 hektar åker. Och där etablerade vi en pollineringsäng för 5 år sedan. Det här är väl år 2 då, som vi ser på bilden. Och så att den finns kvar även idag. Och vi har ett ställe till som vi har etablerat en liknande då. Och kanske kommer bli något mer ställe också som vi kommer göra det på. Sen om vi tittar på lite vad föregående föreläsare sa också. Det är ju en del med de här åtgärderna. Det kräver lite med etableringen. Det gäller att ha bra timing. Det gäller att satsa på den. Inte tro att man kommer hinna göra den i ett senare skede som sagt, utan det gäller verkligen att få med den direkt. Det kan vara svårt att hinna med skötseln för det behöver göras samtidigt som det är högtryck på allting annat under växtodlingssäsongen. Det är en viss kostnad för frö och vi kan väl också tycka att det kan vara svårt att hitta bra rådgivning och tips. Vi skulle egentligen vilja ha lite här som Söt och sen pratade om att man skulle vilja inventera hur odlingslandskapet ser ut och hur, vart har vi de naturliga områden för nyttoinsekter och så vidare. För att kunna göra rätt åtgärder på rätt ställe. Men trots alla de här problem och bekymmer så känner vi att det är verkligen värt detta. Och man får som sagt göra så. Man får göra det man kan efter sina egna förutsättningar. Kostnaderna är inte så stora tror jag alls i förhållande till det vi får tillbaka. Och allting är bättre än inget. Så allting man gör tror jag är positivt. Och tittar vi lite framöver vad vi har pratat om och satsa på så är det väl att få till ett bihotell på några ställen. Vi har ställt ut lite halmbalar på olika ställen och kommer fortsätta med det på lite fler ställen. Och det vore väldigt intressant i området på gården här hemma. Det som vi har som sagt det här slättlandskapet med en lähäck. Det vore väldigt spännande att se hur den skulle funka och så. Så att det är väl det vi har spånat på framöver. Om en fråga här. Ja. Om, och det var på bilden innan där. Om det är
honungsört som var på bilden där år två i blomsträngen. Ja, det var honungsört, ja. Och då hade vi putsat första året då, ganska tidigt. Nu kommer jag inte ihåg hur blandningen såg ut i den, men det var med några klöversorter. Ja, jag sa inte, jag kommer inte ihåg exakt hur den, men det är alltså, vi använder oss av Olsons frö som leverantör och de har ju färdiga blandningar. Ja. Var det fler frågor? Inga just nu verkar det som. Ska se. Nej, inga fler frågor just nu är det. Allt är glasklart. Nej, glasklart. Nej, men det var suveränt att höra, Mattias. Väldigt intressant att höra vad ni har gjort och vad ni har haft för erfarenheter på eran gård. Och kul att höra också din reflektion där kring, även om du inte har konkreta siffror på ekonomin så att säga, så ändå intressant att höra att du ändå tycker att det är värt det så att säga. Ja, precis. Men det gäller ju som sagt att hitta rätt teknik för etableringen och rätt arter och så vidare. Så man får upp någonting. Precis. Jag ska se om det har dykt upp några fler frågor här. Här ska vi se. Ja. Ja, här är en fråga då. Hur länsstyrelserna ser på att ni inte har någon aktivitet på en viss yta? Tänker du på skalbagåsen och blomstrimmorna då, eller? Det har inte varit några, ja, inga anmärkningar vid kontroller i alla fall. Har det inte varit. Så vi har inte fått någonting på oss. Ja, det var betryggande för ett svar här. Sen vet inte jag om det är upp till den varje kontrollant så, men vi har inte fått någonting på oss. Nej, det har vi inte. Jag får hoppas de ser nyttan med det så att säga. Precis. Ja, är det några fler frågor både till Mattias eller till Hans och Britt-Marie? Jag tänkte säga det också att skulle det vara så att ni kommer på så här i efterhand att ni har frågor då kring, ja, biologisk mångfald i största allmänhet, antingen till oss på KRAV eller till våra föredragshållare här, så kan ni ju höra av oss till oss på KRAV. Vi kan ju alltid vidarebefordra frågorna. Ja, nu kom den till fråga här. Vart kommer humlorna ni köper ifrån? De kommer väl att konkurrera med de befintliga humlorna? Ja, vi köper dem. De är ett, ja, det finns på flera ställen i Väljäng. Framförallt framtagna för typ växthus och odling, tror jag. Och de här humlorna, i alla fall den informationen och det vi har fått till oss ifrån leverantören, är att de tas fram och framodlas i laboratorium för att vara helt säkra på att de inte bär på några som helst smittor eller någonting som de kan ha med sig. Och på tal om konkurrens så kan jag, de lever i 7-8 veckor ungefär, sen dör de ut. Så att det är liksom inga samhällen som lever kvar på något sätt eller finns kvar. De har med sig en sockerlösning i de här lådorna som de har under resan och vid dåligt väder, om man ska säga så, i början när man ställer ut dem. Och de lever 7-8 veckor och sen är de borta.
Ja, men det ni har dem, är det för att ni ser ett behov då av att komplettera den pollineringen som finns naturligt i landskapet då? I och med att vi har så pass stora arealer just vid klöverfröodlingen då, så är det ju så pass, ja, det är en ganska kort period ändå som det blommar, och då vill man ju ha så mycket pollinering för att få fram så mycket frö som möjligt. Så att vi har även en biodlare som har sina samhällen där, men det kanske ska vara två samhällen per hektar, och vi kanske har ett samhälle på 7-8 hektar. Så att det räcker inte till då, kan man säga. Så att det är ett komplement till det befintliga då. För det är en liten, om man säger så, extrem odling då. Så att vi har ju inget till rapsen eller till åkerbönorna eller någonting, utan det är bara just vid klöverfröodlingen. Jajamän. Får se om det dyker in några fler frågor här. Jag tänker att annars så avslutar vi här. Men jag tänkte jag skulle bara passa på och säga också att Kravs regelutgåva för 2022 finns tillgänglig redan idag på vår hemsida. Och att vi kommer att här i veckorna framöver då skicka ut sammanfattningar i nyhetsbrev då med de största, eller med de förändringarna som finns. Vi kommer även i slutet på november att ha ja, ett liknande event, eller ett event då, där två olika event där man har möjlighet då att ställa frågor om de nya reglerna som kommer. Men vi kommer återkomma med mer information om det. Annars tänkte jag tacka så jättemycket till alla er som varit med och lyssnat idag. Och extra stort tack då till Britt-Marie Hans och Mattias som har varit med idag och berättat lite om vad ni har jobbat med. Hoppas att det har varit intressant och att det ger idéer om hur ni kan öka den biologiska mångfalden i era verksamheter. Och ni får gärna tipsa om att det här webbinariet kommer finnas tillgängligt på en hemsida här i efterhand då, om det är några som ni tror är intresserade men inte kunnat vara med idag. Nästa digitala event som vi kommer ha handlar om innovation och framtidens lantbruk. Och den kommer hållas 17 november, samma tid som idag då, 13 till 14:30. Men stort tack till allihopa. Så hoppas jag att vi ses nästa gång. Tack och hej!